har sett saker jag aldrig trodde mig få uppleva. Varelser som inte är av denna värld. Vår tids vetenskap står maktlös inför dessa uråldriga fasor. Förr höll de sig djupt in i skogarna. Bland skuggorna. Nu letar de sig närmare motorvägarna. Jagar oss i våra egna städer. I våra allra heligaste rum. Nu är skymningen här. Vi hör dem där.